Jag är ju ganska liten, eller jag är väldigt normal lång, precis som fötterna når precis ner till marken och så, va. Men de flesta möbler gör det inte för mig, va, utan det blir högt och jobbigt att ställa. Och det här kommer vara skitbra. Jag ställer dem så här. Och sen om jag har ont till exempel, va, behöver jag inte gå så långt från sängen. Kolla vad smart. Titta. Och då, jag gillar inte damm och så, och smuts och så här varulvar som gömmer sig liksom. Och då blir ju skitlätt att damma så här. Ja, det är, titta. Kolla. Titta. Jag vill ju ta patent på det här, tror jag.